del av mig. Det är ett otroligt starkt manus skrivet av Michaela Hamilton som verkligen liksom slår huvudet på spiken om vad det handlar om att vara ung. Alltså jag tror faktiskt helt ärligt att jag drogs till mörkret. Sen när man liksom tar sig in i manuset så inser man att det finns ljusglimtar att hämta. Man ser inte jätteofta att man lyckas gestalta att allt känns som om det går på liv och död. Jag är bara skitglad för filmen. Visst. De här. Så fett att se. Det är så coolt att du är så passionerad.